Hej. Hallå. Lilla Julesy Pussy går ut och ska kolla post i dosten. Ja då. Okej. Ser man brevlådan härifrån? Ja, man gör det. Look how fun. She's like just walking. Varför pratar jag engelska? Men där står hon och kollar posten. Jag tänkte att vi ska tjuvfilma henne lite. För att, why not liksom? Det kan vara kul, känner jag. Ja, okej. Det där var bara random. Men nu så ska jag förklara för er lite vad jag ska göra. Vi ska ha en spökjakt i vårt hus. Med så här mätare och grejer. Vi ska få energimätare, vilket är jättecoolt. Men jag tänkte att jag ska göra som en liten förspökjakt typ nere i källaren. Oj vad ljus jag är. Jag ska typ lite förspökjakt nere i källaren. Jag ska liksom kolla hur det ser ut och se om jag känner någon energi. Jag är jätteskeptisk till sånt där, men vi går ner för att jag känner att why not? Det kommer säkert dö under månaden eller någonting, men ja. Okej, nu ska jag ner i källaren! Ska du bli källargumma, va? Ja. Härligt, jag vill inte vara med på någon spökjakt nu, inte. Jag vågar inte, jag har inte byggt upp tillräckligt mod, så jag tänker att du stänger Nej. In dig. Lycka till! I'm gonna die. I'm back! Aj! Nu stänger vi här, eller ska vi stänga? I don't know. Vi stänger. Jag måste ha någonting att pilla på, annars kommer jag inte kunna sitta still. Hej allihopa. Välkommen till min talkshow. Nej men oj vad cringe. Jag känner att det är väldigt kallt här nere. Och jag känner mig näck. Så att den här kan jag ha. Fast den är typ äcklig. Jag har inte använt den på fett länge. Den här är dock också typ så 30 storlekar för stor. Men ja, men håll koll på ljud och sånt där, för det här ska vara som en förspökjakt. Jag ska även säga lite teorier jag har och vad jag känner. Hoppas inte någon kryp eller något äckligt skit på den här nu bara. Varför håller jag den där för? Okej. Den här är dock jättevarm. En stor, jätte, okej. Så här. Ni kan komma lite. Jag tror på liksom spöken. Eller nej, jag tror inte på spöken. Jag tror på demoner. Men jag tror samtidigt att vi har ingenting i vårt hus. Alltså jag tror att om man känner något sånt här, att man känner sig iakttagen, då är det kanske bara för att jag är jätteuppskrämd. Alltså jag blir skrämd alltså så fort jag hör ett ljud. Jag bara, jag kommer dö. Alltså jag är jättelätt skrämd. Och jag ser på för mycket skräckfilmer och så här för mycket videos på YouTube när folk letar spöken, så det finns inte. Visst, i och för sig sånt kan ju dra till sig spöken. Så att, men vet, vi kanske har så här värsta demonerna här, men det tror jag verkligen inte. Jag hoppas inte i alla fall. Men de ställena i huset som jag känner är lite så här obehagliga, det är just köket där uppe, alltså högst upp, där jag, alltså utanför köket, utanför mitt rum, och vardagsrummet där uppe, helt enkelt. Precis vid de där två dörrarna som står mot varandra i vardagsrummet är jätteobehagligt. Det är just någonting den gången som är fett äckligt, alltså det är typ som man känner sig fett iakttagen. Och en gång var en av de dörrarna öppna, och sen från ingenstans så bara drämde den igen, och jag bara, var det du, Jules? Hon bara, nej, det var väl du. Jag bara, nej, jag var inte ens i närheten av den. Och det var verkligen så här, och då var Jules inuti rummet som dörren är till. Och hon så här, kände att dörren stängdes igen med kraft liksom. Hon typ följde in i rummet. Det minns jag, och jag bara, wow. That was not me. För jag satt verkligen långt ifrån det rummet också. Så den bara drämdes igen från ingenstans. Så just där det är obehagligt. Och sen köket där uppe tycker jag är jättejobbigt. Och speciellt på vintern när det är mörkt. När man då går upp för trappan, då känner man sig verkligen iakttagen så här inifrån mörkret. Det är helt sjukt. Det är jätteläskigt. Och nu, ja just det finns ett rum här också. Det kanske vi borde kolla på. Det här var faktiskt mysigt att sitta här. Jag borde sitta här flera gånger. Det här var ju värsta inspelningsplatsen. Och det är bra ljus också. Det är ett fönster precis där. Och en lampa där. Det här är värsta bästa stället att ha storytimes på alltså.
Förutom att ändå man ser en massa kartonger. Men annars kanske det är bra. Och sen har jag iPad här. För jag tänkte att jag skulle ladda ner lite. Eller ladda ner en spökapp. Tro inte på appar alltså. Varför sitter jag så här? Nej, men jag tror inte på appar. Alltså alls överhuvudtaget. Jag bara no. Alltså appar som man laddar ner till telefonen som ska kolla spöken. Alltså nej. Nej, det är fake. Nej, men okej. Jag borde kanske öppna det här rummet. Ifall att ni kanske ser något där bak. Nu kommer ni säkert tro att... Alltså, ja. Ja, jag vet inte vad ni skulle kunna se. Men alltså, någonting säkert. Det finns mycket man kan se. Och nu ska jag inte göra misstaget att... tända lampan, för då kommer det bli backlight. Jag måste ha ett vapen. Yxa. Har vi. För att jag känner att om det kommer en demon... eller något mördare. Alltså vad är det med min svenska? Jag har börjat tala fett konstigt svenska. Jag kan inte grammatiken längre. Nej, men okej. Jag har en yxa här ifall att det kommer en demon så kan jag bara... Sch! Inte för att demoner kommer döva en yxa för allting åker igenom dem ändå. Och jag hatar alltid det här rummet för man... Det här, alltså det där rummet är så obehagligt. Så jag vill typ dö. Okej, det där kan ha varit ja, men det lät som att... Okej, nej. Åh, nu börjar jag paranoid... Men nu börjar mina paranoida känslor komma. Jag är jätterädd för typ allt. Alltså jag känner mig jätteaktagen. Jag hatar det där rummet så mycket. Men ja. Jag har aldrig varit med om någonting spökigt typ. Förutom en grej som hände. Kan jag sluta eller? För typ en vecka sedan kanske. Nej, det var nog mer. Det var typ en och en halv kanske. Ja, men max en och en halv vecka sedan i mitt rum. Och jag kan inte berätta om det här och sitta åt det där hållet för då känner jag att jag kommer att dö. Så att vi gör så här. Nu blir det jättekonstigt. Nej, det blir jättekonstigt. Jag får helt enkelt ut här att sitta så här och vara helt livrädd. Jag, ja men för typ en vecka sedan, jag var i mitt rum och med mitt dockhus. Där hade jag några så här små papperslappar som låg liksom långt in i dockhuset. Så det var inte att de låg liksom på kanten så att de kunde ha ramlat ner lätt. Utan de låg verkligen så här långt, långt in i dockhuset. Så här, mot väggen liksom. Så det är inte någon chans att de skulle kunna ha men fallit ur liksom lätt. Så. Och sen så bara vände jag mig om. Och det kunde inte ha varit draget från mig. För jag hade hunnit gå och stå mot... vid mitt fönster ett bra tag. Och sen behöver jag något falla ner på golvet. Och vänder mig om. Och då är det en av de där lapparna. Och jag bara, va? Hur kom ens den ner på golvet? Den låg liksom inte ens... Ja, men den... Alltså, den låg inte... Säg att det här är dock... Att det här är dock... Eller så här. Om det här är en plan... hylla. Om den hade legat på kanten här. Då hade den kunnat vippa över det som helst. Men den låg liksom längst in. Så det är inte som att den bara kunde... Ja, nu ska jag ramla ut. Så, alltså, ni fattar. Den... För att den skulle kommit ut skulle det antingen bara för att det var världens starkaste vind. Eller att någon liksom tog den och kastade ut den. Så jag bara, va? Alltså det var typ det konstigt jag varit med om. För att det kan finnas en logisk förklaring. Men jag har inte hittat den. Eller så var det... ett spöke. Nej, jag kan ha inbillat mig som sagt skitmycket. Det kan vara något annat som pustade ner. Ja, jag vet inte. Men jag är sån här som försöker hitta logiska förklaringar till allt. Hatar det här rummet. Alltså verkligen till allt. Alltså jag bara... Och så... Om jag skulle se att något föll ner. Då är inte det första jag tänker så här: åh, det är ett spöke. Utan då försöker jag hitta liksom så här logiska förklaringar till allt. Samma med ljud. Jag försöker hitta logiska förklaringar till allting. Sånt med ljud. Och en till lite konstig grej som har hänt. Det har vi gjort en vlogg om. Vi spelade in en matsmart video. Och sen vi hörde ingenting medan vi spelade in den. Men sen när vi förde över den och kollade igenom den i redigeringsprogrammet. Så hörde man typ någon som sjöng. Det var fett creepy, alltså. Det var i mitt rum också. Jag vågade typ inte sova efter det. Jag bara, kommer dö. Så ja, det är typ de ställena i huset som jag bara inte gillar. Alltså, som sagt, nu har inte det någonting med det här att göra. Men köket där uppe och vardagsrummet där uppe. I hate those places. Jag har min yxa, så ingen kan skada mig. Fast jo. Spöken kommer inte skada som en liten yxa. Då måste jag ha en typ... en dammsugare så jag kan suga in dem. Ja, misstolka inte det där, please guys. Nej, men... jag...
känner mig jätterädd att sitta. Det känner mig jätteiakttagen inifrån där. Det är fett läskigt. Okej, jag ska sitta tyst en stund så kan ni se om ni ser någonting. Bara för att, alltså. Det kan vara pelletsbrännare som låter, annars är allting i mitt huvud. Okej, det här var ju lite stelt. Men jag hatar det där rummet verkligen svinmycket. Det är jätteobehagligt. Så här, alltid på vintern när jag skulle gå ner och så här, stänga och starta pelletsbrännaren. Jag hatar det så mycket. Och jag gick alltid så här, sent på kvällen när det hade blivit mörkt. Så att jag tyckte det var fett obehagligt. Ja, som sagt, just det där rummet. Jag hatar det jättemycket. Och jag behöver inte yxan längre. För jag kom på att det spelar ingen roll. Så att... jag har mina pinnar istället. De är säkert mycket bättre. Om det kommer någon, jag kan bara... om det kommer en människa också som vill skada mig så kan jag ha den här. Jag är bara jättekonstig. Ignorera mig, please. Okej. Det där ska vi inte ens prata om. Nej, men... ah, mitt knä. Har ni så här märkt saker? Alltså, tycker ni att det är något ställe i huset som ni har sett i vloggar som är extra obehagligt? Vi kommer ju som sagt söka igenom hela huset. Alltså nu låter det verkligen som att vi ska... jag tänker inte ens. Jag sitter och gör så här medan jag pratar. Nej, men alltså... vi kommer alltså söka igenom hela huset när vi gör... nu låter det fett seriöst. Vi kommer söka igenom hela huset. Det låter som att vi ska göra värsta spökjakten. Men vi ska inte det. Vi ska bara... alltså... vad håller jag på med? Alltså jag behöver söka hjälp. Nej men vi ska bara liksom, det är för en kul grej. Det är som att vi bara, åh nu ska vi på spökjakt. Vi gör en kat som ghost som kamera. Visst hade det varit coolt om man fångade saker på film. Fast ändå nej. Då, I'm out of this house. I'm gonna run like into the forest and live there instead. Wow, that was pro English also. Nej, jag skojar bara. Jag är faktiskt inte så där dålig på engelska. Jag kan bättre engelska, jag lovar. Nej men just, alltså källaren har jag aldrig varit så här speciellt rädd för. Bara första gången när man gick ner i källaren, bara, åh en källare, det är läskigt. För det är en källare liksom. Alla är typ lite rädda för källare. Men jag tycker samtidigt att källaren är mys. Det är inte något ställe jag är rädd för på det sättet. Utan jag tycker bara att ibland just det här rummet kan vara lite för mycket to handle. Alltså det är lite så här, det kan vara lite obehagligt ibland. Som det är just nu, för det känns som att jag är iakttagen inifrån där. Så att om det står någon där, gå därifrån, please. Nej, jag skojar. Nej, fast i för sig. De personerna har sagt liksom att om känner man sig iakttagen så ska man säga det så kommer de gå därifrån. Jag tror inte på det. Och nu menade inte jag att ni är de som har sagt så. Det där lät jättefel. Jag menade inte så, ursäkta. Jag menar bara att folk har sagt att de har liksom bett demonerna att gå därifrån. Och det ser ut som att de står där. Alltså får panik, det där rummet är fett läskigt alltså. Jag vågar inte kolla alltså. Så nu ser ni rummet också, det är fett läskigt. Jag blir ledsen alltså. Det är fett konstigt när jag så håller jag på. Så jag är övertrött eller någonting. Jag har varit på 2 stycken grejer idag. Det var inte nice alltså. Men nu ska jag ladda ner en spökapp för att jag är cool. Ja, för att man kan snapchat där inne bara, jag är på spökjakt. Nej. La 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 na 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 na. Vad håller jag på med alltså? Sök hjälp åt mig. Åh, fett nice, jag har internet här nere. Kan sitta och bara chilla här nere. A day in the cellar with Issy, nej. Nu ska vi se här. Vad ska man söka på? Ghost app. Nej, va? Ghost app. Ghost app. Ghost radio kanske. Ghost radio.
Ghost detector. Radar camera. Ja, det här ser då ut som att man kan fånga skuggor på film, alltså deras silhuetter. Fattar om jag laddar ner den här och så står jag där mot hörnet där och så kom det upp en sån här skugga dit och skulle jag få panik. Vad läskigt, då skulle jag skutat upp och hämtat Jules och bara, mamma, det är spökar i källaren. Ofta jag behövde inte skriva in mitt lösen. Okej. Nu har jag öppnat den här och så kommer det säkert komma upp en grej på en. Jaha, nej men det är ju den här. Nej men vad läskigt. Vad är det här? Jag vill ju att den ska ha kamera access. Kamera, sådär. Okej, nu ser man liksom själva... Det är den här ni vet, den har ni nog sett. Och sen när man går runt i huset så bara... Fatta om det kommer upp ett spöke. Jag vågar inte ta den hitåt för det är fett läskigt rum där. Inte för att jag kommer att kata... Det här, alltså, sånt här tror inte jag på. Det är liksom en app som ska fånga spöken. Nu kommer den ju känna av grejer här eftersom att det här rummet är... Aj! Jag får panik. Kommer dö, hörni. Åh, jag ser ett spöke. Wow. Jag tar ett screenshot. Det är ett spöke här, guys. Hej, spöket. Alltså, som sagt, jag tror inte på sånt här. Kan visa er screenshotet. För att alltså jag kommer kunna gå runt var som helst i huset. Det kommer vara sånt här som poppar upp lite var som. Ja, så här såg det då ut. Som ni såg, det hängde ett spöke där vid pelletsbrännaren, vilket är omöjligt för att det är massa grejer där som man kan inte stå där ens om inte spöket är inuti det såklart. Men ja, det där är bara fake. Alltså jag tror inte ett dugg på såna här appar. Inte en sekund. Alltså verkligen, inte en chans. Alltså nej. Så att nu vet ni det, vi har ett spöke här i... Nej, nu kanske jag är lite tråkig. Nej, men jag skulle snart gå upp härifrån för att det verkar inte hända så mycket förutom att jag känner mig fett iakttagen härifrån. Okej. Vi drar. Hej då spöket, vad den heter. Det var jättetrevligt att träffas. Nu drar vi härifrån. Okej, nu ska vi se om det spökar här. Vilket jag inte tror. Nej. Fattar om jag har ett spöke i min garderob. No. Jag är ju ett spöke då alltså. Nej. Okej, ingenting här. Nu ska vi se här. Jag håller i den här samtidigt. Okej, det är lite läskigt att det inte kommer någonting här. Men just där nere där är obehagligt. Det är lite creepy kanske. Det är köket. Jag hatar köket. Det är här. Eller på vintern i alla fall. Oj, men här är ju ett spöke. Hej, sandspöket. Kommer det förs... Okej, det är ett spöke i fönstret. Trevligt. Ja, nu försvann det. Här ute då. Det är borta. Okej. Okay. Ja. Jaha. Då vet vi det.
Mina känslor. Nej, okej, men okej, det är lite creepy dock att om det var så här en jätte fake app så skulle det ha kommit spöken liksom överallt. Men hittills har jag bara fått på de ställena som jag faktiskt tycker är obehagligt. Det där köket jag snackar om och där nere i pelletsrummet tycker jag är jättejobbigt. Så det är lite konstigt kanske, men ja, alltså jag tror ändå inte på såna appar alls verkligen, alltså verkligen inte. Men så att jag tänker nog avsluta nu för att jag har inget mer att göra eller sådär. Oj. Så att vi ses i nästa video. Så sprid kärlek, så hörs vi. Och kom ihåg att kommentera om ni har sett eller hört eller någonting i videon liksom. Som vi inte märkte för kameran kan fånga upp mycket grejer. Så ja. Hejdå!